Fråga nummer 13 av 15. Och jag undrar, vilket nuvarande land upptäckte John Cabot 1497? Argentina, Kanada, Sydafrika eller Brasilien? Vi säger ju till dagligdags upptäckte i såna här sammanhang, men man får ta det med en nypa salt egentligen, för att i de allra flesta fall så fanns det ju någon där redan innan. Och landet låg ju där också. Ja, de här upptäcktsresorna kom dit. Nej, men det här, jag har väl en tanke om det, men jag vågar inte. Så att jag väljer den fantastiska livlinan bakom mig och litar på att de ska kunna det. Då vänder vi oss till stjärnorna. Sista livlinan är den här gången. John Cabot, vem var det? Alltså jag höll på med uteslutningsmetoden när du bara drömde i och var säker. Så att... Ja, men jag har ju på slutet av Carl Magnussons väg där så står en kille med boots och stampar på ett lönnlöv. Alltså då Kanadas upptäckare, John Cabot. Och om man får på tv nu och hör honom beskriva den här gatan och den här killen som stampar på ett lönnlöv och inte vet något om Jonasen tidigare och att han är minnesmästare, då blir man lite fundersam. Vi har helt plötsligt hamnat i ett av hans minnespalats. Ja, eller? Exakt. Ja. Okej, så Titti, vad säger du? Jag säger Kanada. Jan? Kanada. Och Jonas? Ja, jag vill också säga att du har använt livlinan så otroligt bra. Jag är så glad att du sparar oss till nu och jag svarar också Kanada. Då har vi tre stycken svar från stjärnorna på Kanada. Mm. Och vad ska jag välja? Ja! Nej, men jag tar B, Kanada. Har du tänkt klart? Ja. John Cabot föddes som italienska Giovanni Caboto. Han trodde han nådde Asien, men nådde Kanada. Du har 350 000 kronor!